Okej, dags att sätta igång. Så för att öva lite grann på det här med distansundervisning så har jag nu, förutom att jag spelar in, vilket jag brukar göra, så har jag tänkt att prova ett Zoom-möte så att man kan delta också på distans. Det finns några anslutna, jag vet inte om alla finns i rummet eller ej, men i alla fall är det värt att prova. Om jag har tavlan längst upp så visar det sig att det blänker väldigt mycket av lamporna där. Därför har jag dragit ner den lite grann. Å andra sidan, om jag släcker lampan här så blir det ganska pixligt och mörkt på skärmen. Okej, jag får in lite önskemål och lite plats och lite bevis och lite annat. Så att jag kommer att titta på några tentauppgifter och använda repetition av kursen med nedslag i de två då. Så att det här är i princip en tentauppgift. Och det här är alltså tentauppgift 2019-08 nummer, vad den var, 4 kanske. Och den saknar lite information. Det ska stå också f av 0 är lika med minus 1. F' av 0 är lika med 3. Så att här är då ett exempel på en ordinär diffekvation av andra ordningen som det tänkte man ska kunna lösa med Laplace. Vi börjar med Laplace eftersom det var det som var senast genomgången på kursen. Sen kan vi backa ett steg och göra den här approximationen med hjälp av potensserier också. Båda två ingår i tentauppgiften. I själva Zoom-mötet finns en chatt och där klistrade jag just in länken till den här pdf-en och den, så att om man vill hitta den. Men ni som är här kan ju se vad som pågår på tavlan någorlunda bra. Förhoppningsvis de som på distans också. Okej, så det vi behöver komma ihåg när det gäller Laplace-transformen då är att det finns en regel för Laplace av derivata som gör att vi kan bli av med derivator och få en ekvation som vi kan lösa utan att behöva integrera och derivera. Och det är det som är grundtanken här då. Så att, ja, ska jag se vem det är som ringer mig samtidigt. Jag avböjer det samtalet och stänger av ljudet. Så. Det man kan göra i alla fall till att börja med är att påminna sig av de regler som vi ungefär kommer att behöva använda. Så att en egenskap är den här linjaritet. Det är alltså att Laplace av AF plus BG är lika med A Laplace F plus B Laplace E. Om jag bara skriver så ser det ganska förvirrande ut, för det är oklart vad som är funktionsapplikation och vad som är multiplikation. Låt oss införa en liten punkt här för skalning. Jag kan använda den punkten där och där. I övrigt så är det vanlig funktionsapplikation. Laplace applicerat på den här summan och Laplace applicerat på F, Laplace applicerat på G. Så det är en av de två reglerna vi kommer att behöva. Den andra regeln är det här med Laplace av en derivata. Och då, den är också en sak som jag förväntar att man antingen kan härleda eller kommer ihåg. Och här bara skriver jag upp den. Det är minus f av 0 plus s gånger Laplace f s. Så eftersom vi pratar mycket om typer och syntax och semantik och sånt i den här kursen, så är det värt att notera att den här likheten är mellan funktioner. Men alltså här är mellan värden. Här har jag inte applicerat vänstervridet och högervridet på S. Jag hade kunnat göra det, men jag behöver inte göra det för att regeln fungerar bra i den här formen. Om vi vill anknyta till vektor och linjära rum och sånt, så är det alltså att jag betraktar F och G som vektorer i ett oändligt dimensionellt rum och Laplace som en linjär transformation mellan två vektorrum. Så om vi vill ge L en typ här, så är det den tar en funktion från, säg, R plus eller något sånt.
Och så ger den en funktion som andra som hanterar komplexa tal i andra änden. Och den här parametern är s. Ja, den här brukar ofta kallas t. Fast i det här fallet så hade den kallats x här uppe. Så funktionerna som vi går ifrån är funktionerna f och f' och så vidare. Och funktionerna vi kommer till är då Laplace-transformen av dem. Okej, okay. Så den första likheten här då är likhet på typen... Ja, förresten. Det är faktiskt det är likhet efter Laplace. Så det är funktioner c till c då, kan vi säga. Och det här är då värden av typen c, alltså komplexa tal. Det kan vara bra att hålla isär de här, för ibland så är det lätt att man blir förvirrad om man mixar fram och tillbaka mellan de olika nivåerna. Men här är det en ren linjär transformationregel, och här har vi applicerat den på båda sidorna. Och orsaken är det att man känner igen den lättare här. Den här första termen är ju en konstant, och skulle jag lyfta den här till funktionsnivå, alltså ta bort s här, då skulle det behöva stå konst minus f0 plus id gånger lf. Identitetsfunktionen gånger lf. Det skulle också fungera, men det kanske man inte känner igen på samma sätt som andra ställen. Okej, så det här är de två grundekvationerna som man behöver kunna. Det finns en enda term som inte är av den här formen här, och det är ettan. Så vi behöver också veta hur vi Laplace-transformerar en etta. Så det är den tredje ekvationen. Och ja, nu skriver jag ett med ett understrykningsstreck här, så Laplace av konstanta funktionen som alltid definierar ett. Jag vet inte om någon minns vad detta är. Det är väl, ja. Det är väl i orbit till 0, så det är 1 genom s. Ja, precis. Det blir 1 genom s. 1 genom s minus 0 om man vill känna igen det från orbit till 0 x-regeln. Så 1 genom s bara. Så med hjälp av de här tre reglerna så ska vi försöka lösa ekvationen. Jag kommer då att fortsätta på nästa tavla. Och förhoppningsvis så går det att se där också. Så vi har andra derivater där uppe, ja. Om det inte är en modulär eller någonting annat, så typ a på ettan. Om det skulle vara en konstant, ja. Annan konstant, säger jag. Ja, du kan ju tänka dig som att du bryter ut den med linjäritet, ja. Modulerar. Så att är det konstant c här, så blir det c genom s. Det blir c gånger transformer av 1 till 1 genom s. Så man kan använda den linjäritetsregeln. Om det däremot hade stått x där, så hade vi fått härleda vad är Laplace-transformen av id. Men om det bara är en konstant gånger, så behöver vi bara multiplicera transformen med det. Men det är en bra fråga. Det kan ni lägga till efteråt. Vi kan fundera sen på vad är Laplace av id. Men först blir det att vi löser den här. Så okej, okay. Det jag just hade sagt innan var att vi behöver Laplace också av andra derivatan. Så då kan vi ju härleda den. Så Laplace av d av f. Yes. Ja, det här är ju en funktion, så vi kan applicera den vanliga derivataregeln där. Då får vi minus derivatan av f i noll plus s gånger Laplace derivatan av f s. Sen har jag bara applicerat samma regel, fast jag bytt ut f mot derivatan av f. Och det betyder att jag kan fortsätta ett steg här. Ja, förresten, det här är det generella fallet, så vi kan behålla det, men sen kan vi fylla i de konkreta värdena sen. Så vi kan fortsätta och säga att, ja, men nu vill vi förkorta skrivsättet lite grann, det är alltså f prim i noll. Och sen är det s gånger. Samma regel igen. Minus f0 plus s gånger Laplace fs.
om vi då går ännu ett steg, så använder vi alltså minus f i 0 plus s, nej sorry, minus s gånger f 0 plus s kvadrat gånger l f s. Och det är den generella formen då. Så vi har alltså applicerat den två gånger. Nu råkar vi säga att varje gång vi har en sån här så brukar det vara att vi vet vad derivaten är. Och det vet inget undantag nu. Det står längst bort till höger att f' av 0 är 3. Det står också att f av 0 är minus 1. Så vi kan fylla i dem. F' av 0 var 3, så det här är minus 3. Och sen var det minus 1, så det blir plus s. Och så då s kvadrat f s. Så ner hit var det generellt. Den kan man bara lägga på minnet en gång för alla. Här så specialiserar vi till just det fallet som vi håller på att lösa här. Okej, då vet vi väl att plats av andra derivaten är. Det är liksom den första termen uppe till vänster där. Men för att komma dit så måste vi också fundera på vad vi vill göra. Jo, vi vill lösa ekvationen genom att först transformera den, förenkla den och sen hitta någon transformation tillbaka. Så egentligen vill vi applicera Laplace-transformen på hela vänsterledet och hela högerledet. Och då vet vi att om vi har en ekvation a lika med b, så är f av a, eller ja, vi tar en annan funktion, g av a är lika med g och b följer ju av att a är lika med b. Så att om vi har en ekvation som gäller att applicera Laplace på den, så kommer det fortfarande gälla. Det är inte självklart att vi kan ta oss tillbaka igen till Laplace. Funktionen som transformerar funktionen är inte, vad blir det? Injektiv, alltså olika resultat kan ändå på samma värde. Men så vi behöver kontrollera i slutändan att det verkligen blir rätt. Men i de fall som vi använder den här kursen så fungerar det alltid. Så vi vill i alla fall applicera Laplace på hela vänsterledet. Så att Laplace av jag försöker ta bort funktionsargumenten nu. Alltså jag kan lyfta hela den här ekvationen till på funktionsnivå. Så jag skriver bara f' plus, eller f' plus 3f' delat på 2. Och sen är det plats av konst 1 minus, okej, vi ska vara petiga här, vi tar en steg i taget. Plats av konst 1 minus f. Om jag bara applicerar Laplace på båda sidorna så är det här jag får. Jag applicerar Laplace efter att jag har lyft den till funktionsnivå. Jag gjorde det för en ekvation på f av x till en ekvation av bara funktionen först. Och sen applicerar Laplace. Så vad kan man göra som nästa steg? Här. Någon som har något förslag? Har jag någon regel jag kan använda på vänster eller höger sidan? Ja. Precis. Linjäritet. Det här är egentligen en halv av den plus tre halva av den. Jag kan också, så jag kan plocka ut halvan framför och sådana saker. Så att om jag skriver det så blir det här. Ja, det kan vara samma stora divisionstecken. Det blir en plats av f bis plus 3 av plats av f prim. Och så samma sak här borta. Det här blir alltså Laplace av konst 1 minus Laplace av 1. Och nu ser man ju då att det var bra att vi kollade upp vad Laplace av andra derivaten är och vad Laplace av första derivaten är. För då kan vi förenkla det här uttrycket ytterligare. Om jag gör det här borta, ska vi se om jag fortfarande syns på den här, kanske så. Nu kommer jag också applicera båda leden på s. Så jag funktionsapplicerar vänsterledet till s och högerledet till s. Notera att alla minus och plus och sådana saker är egentligen lyfta till funktioner, men jag kan, de är ju definierade punktvis, så jag kan applicera dem. Jag kanske dra så där, den syns bättre. Så att här kan jag använda det här uttrycket. Vi har alltså minus 3
plus s plus s kvadrat LFS. Det är den här biten här nere. Fortfarande har vi delat med 2 här. Vi kan sätta en parentes kanske för att känna igen oss lite bättre. Och så ska det vara 3 gånger LF prim. Ja, L av F prim har vi här uppe. Och vi vet att minus F av 0, det är alltså minus minus 1, alltså plus 1. Vi kan se att hela den här är faktiskt plus 1. Det betyder att vi har kvar här plus 3 gånger 1. Plus L F S. Ja, nu kanske jag borde haft en större tavla, men det är lite besvärligare att flytta till andra tavlan nu när jag filmar den här, så att vi ser om jag kan klara mig. Det här är alltså fortfarande då vänsterledet. L F' 3 L F' applicerat på S. Och sen så är det här lika med högerledet. Då ska jag ha plats av 1. Laplace av 1 hade vi slagit upp och kommit fram till att det var 1 genom S. Så på högerledet har jag 1 genom S minus Laplace av F på S. Så att den här ekvationen är då samma som jag hade här. Så vad är det vi har åstadkommit nu? Vi har åstadkommit att vi inte har någon derivata någonstans. Det finns f, det finns ingen derivata av f, ingen andra derivata av f. Förresten, om jag har kopierat någonting fel så får ni gärna säga till, för det är lätt att hämta att det blir så på tavlan. Ja. Jag tror du har glömt s där framför Laplace av fs. Nej, det är högre. Ja, just, precis. Mycket riktigt. F plus s gånger skala med s. Sorry, jag hade glömt det s där. Helt riktigt. Så jag har en ekvation i alla fall som involverar LFS. Så LFS på något sätt är den Laplace-transform av s applicerad på s som jag vill lösa ut. Så första grejen kan vara samla och se hur många LFS-termer har jag. Så jag sätter en liten parentes här och så försöker jag se hur mycket LFS har jag? Här har jag ett s kvadrat genom 2. Här har jag 3s genom 2. Och på andra sidan har jag minus LFS. Om jag flyttar över den dit så får jag plus 1. Det är lätt att se här vad jag har gjort, men jag har tagit nästa steg i förenklingen av uttrycket. Jag samlar alla LFS-termer på vänster och ställer en parentes runt så jag kan lösa ut det lättare sen. Och sen samlar jag allt det andra på höger sidan. Jag får nog göra som jag gjorde här och byta rad så att det inte blir för trångt. Så vad har jag på höger sidan? Jag har fortfarande 1 genom S. Den har inte flyttat sig därifrån. Jag har inte den här, den har jag flyttat över, men jag har diverse termer här uppe. Så vi kan börja där. Minus 3/2. Plus 3/2. Plus s/2. Det är väl det, va? Minus 3/2 plus 3/2. Okej, okay, så hur mycket har jag totalt? Jo, jag har s/2 plus 1 genom s.
En gång till. Vi flyttade över till höger genet, va? Ja, precis. Så att, precis som jag flyttade över den termen till vänster så flyttade jag... Aha, jag borde byta tecken nu. S-halva borde vara... Ja, alla de här borde ha motsatt tecken, det är sant. Så de här två kan vi bara stoppa, men den här borde vara minus S-halva. Precis, sorry. Och då är det lättare att skriva det tvärtom här. 1 genom S minus S genom 2. Det blir väldigt svårt att se mina tecken här borta. Men det är bra att ni är uppmärksamma. Så vi har alltså en ekvation där det vi söker, eller i alla fall Laplace-transformen av det vi söker, är multiplicerat med någonting på vänster sidan och sen har vi ett uttryck kvar på höger sidan. Så vi kan, här, vi kan nu bryta ut och dividera så att vi får enbart LFS kvar på vänster delen. Så sista steget här, det vill säga att LFS är lika med, och då blir det en kvot. Jag ska dividera med det här uttrycket, men eftersom jag inte gillar halvor så multiplicerar jag med 2 där uppe istället. Alltså att det här är en halv, så det är en halv gånger ett uttryck här nere, och då kan jag räkna och säga 2 gånger där uppe. Så 2 gånger det här uttrycket är alltså 2 genom S minus S. Och där nere har jag då det här gånger 2, vilket är S kvadrat plus 3S plus 2. Om det snöar eller regnar ute, men det är i alla fall tur att vi är inomhus. Ja. Jobbväder, som jag brukar säga. Det är bra att vara inne. Pluggväder kanske. Okej, så nu har vi i någon mening löst problemet, men inte så att oss känner vi oss jättemycket klokare på F här. Men vi har i alla fall löst ut vad Laplace-transformen är. Vi har ett slutet uttryck, ett rationellt uttryck, en kvot mellan två polynom, som ett uttryck för att få vara Laplace-transformen av F. Och det är, vi har inte pratat i kursen egentligen om hur man tar sig tillbaka, vad den inversta Laplace-transformen har för ett slutet uttryck. Utan det vi brukar göra är att försöka skriva om resultatet på en sån form att vi känner igen det som en linjär kombination av saker vi redan vet hur vi transformerar. Och inget nytt under solen här, vi kommer att göra så även nu. Så jag ska ta sudda den här tavlan först. Mycket dokumentation för det här. Kritiga fingrar är inte så bra för någonting. Jag kommer att spara ekvationen, men alla de här reglerna räknar med att vi nu kan klara oss utan. Se högre änden av tavlan. Så. Sådär då. Så jag vill fortsätta därifrån, men jag vill skriva det på en sån form som vi kan känna igen transformen. Och det första steget man brukar göra är att se om vi kan hitta lösningarna till den här andra gradsekvationen. Andra grads polynom, vi kan hitta nollställena till det. Så för vilka, och det jag vill göra är egentligen att faktorisera den som en produkt av två uttryck. Så är det någon som har en aning om vilka nollställen det här kan tänkas ha? Vad behöver vi sätta in som S för att få noll i det uttrycket? Vi kan konstatera att om vi sätter in ett positivt S så kommer det att bli positivt. Så det kan inte bli noll. Så vi måste sätta in ett negativt S. Så någonstans vi kan få vara minus 1 till exempel. Minus 1 i kvadrat är 1. 3 gånger minus 1 är minus 3. Plus 2, ja, det blir faktiskt 0. Så minus 1 är en lösning. Så vi kan då använda olika metoder. Vi kan dividera med S plus 1 som då är en faktor i detta.
eller vi kan testa oss vidare neråt. Minus 2 i kvadrat är 4. Minus 6 plus 2, och det blir också 0. Så att minus 1 och minus 2 är de två nollställena till polynomet s kvadrat plus 3s plus 2. Och det betyder att det polynomet kan skrivas som s plus 1 gånger s plus 2. Och så vi har fortfarande den här kvoten som vi håller på att jobba med, men i alla fall vi vet att nederänden, kan vi säga att det här borde fortfarande stå LFS lika med. Överdelen kan vi också, det s som vi har där kan vi flytta ner, så vi får s gånger s plus 1 s plus 2. Så vi multiplicerar med s både nere och uppe. Så då får vi kvar här uppe 2 minus s kvadrat. Okej. Okay. Och varför går jag dit? Jo, för att det finns en allmän egenskap hos den här typen av rationella uttryck. Att man kan skriva det som a genom s plus b genom s plus 1. Plus c genom s plus 2. Partialbråksuppdelning. Och då behöver jag bara lista ut vad a, b och c ska vara. Så om vi nu glömmer LFS och bara tänker på att vi vill uppfylla den här ekvationen. Vi vill hitta a, b och c som uppfyller detta. Så har vi liksom ett delproblem som vi kan lösa. Vi vet också att om vi lyckas lösa det delproblemet, då är transformen tillbaka igen enkel. För 1 genom s, 1 genom s plus 1 och 1 genom s plus 2. Det är alla saker som vi vet vad de transformeras från. Det är exponentialfunktioner med olika termer. Och att det är a eller b eller c, det var en linjär kombination av dessa Laplace-transformer. Så att vi vet att om vi lyckas hitta en likhet mellan det här ledet och det ledet, så är vi typ hemma. Så låt oss fokusera på den biten. Vi har kommit till ett rationellt uttryck, vi ska lösa det. Och det jag brukar säga, enklaste sättet att tänka så här, att det är att göra om det till polynom igen. Vi har rationella uttryck, vi kan alltid göra om det till polynom genom att multiplicera med kvoten här nere. Så jag multiplicerar både vänster och höger del med alla de här tre termerna. Det som är kvar är 2 minus s kvadrat är lika med a gånger s plus 1 gånger s plus 2. Och sen b gånger s gånger s plus 2. Och c gånger s gånger s plus 1. Och nu har vi något så trevligt som en polynomekvation. Det känns mycket trevligare än rationella ekvationer. Polynomekvationer vet vi hur vi löser. Vi vet att det finns många olika sätt att lösa dem. Men man kan identifiera alla koefficienter och se hur mycket s kvadrat har vi, hur mycket s har vi, hur mycket konstanter har vi. Men just i det här fallen så finns ett enklare sätt. Och det är att vi behöver bara testa om två polynomer är lika genom att testa på tre värden. Alltså två polynomer av andra graden, så räcker det att testa på tre olika värden. Vi kan välja tre värden och testa om de är lika. Och är de lika i de tre värdena så kommer de vara lika överallt. De tre värdena, vilka ska man välja? Man kan välja vilka som helst. Vi kan välja pi, e och roten ur 5. Men det blir ganska jobbiga räkningar. Men vi kan välja siffror istället som gör en enkel beräkning. Och det enklaste här är att välja så att den här termen blir 0, den blir 0 eller den här blir 0. Då får vi nämligen väldigt enkla högerled. Så vi kan välja precis vilka tre värden vi vill. Det kommer att bli ett ekvationssystem och vi kan lösa det. 3 gånger 3 ekvationer, 3 obekanta. Men om vi väljer smart våra konstanter så kan vi välja att få ett enkelt ekvationssystem. Så jag väljer s lika med 0, s lika med minus 1 och s lika med minus 2. Så först har vi då s lika med 0, s lika med minus 1 och sen s lika med minus 2. Okej, s lika med 0. Då bara skriver jag upp samma ekvation igen, men s lika med 0. Så då har vi alltså att 2 är lika med
A gånger 0 plus 1 gånger 0 plus 2. Och sen så är allting resten 0. Det är B gånger 0. Det är C gånger 0. Så jag behöver inte skriva några fler termer. Så 2 ska vara lika med A gånger 2. Alltså A är lika med 2. Och jämfört med att läsa en tre-ekvationssystem med godtyckliga koefficienter så är det också enklare att bara läsa ut A direkt. Ja. Fast A är lika med 1. Ja, sorry. A. Det var för mycket 2 där. A är lika med 1, precis. 2 är lika med 2. A är lika med 1. Sorry. Okej, okay, nästa steg. S är lika med minus 1. Då får jag här på den här sidan 2 minus minus 1 i kvadrat är lika med, och då är den här termen 0 istället. S plus 1 blir 0. Så inget A kommer med, men B kommer med istället. Så det blir lika med B gånger minus 1 gånger minus 1 plus 2. Okej. Vänstersidan är alltså 2 minus 1. 1. Och högersidan är alltså minus 1 gånger plus 1. Så minus B är lika med plus 1. Om jag nu har lyckats räkna rätt så ska B vara lika med minus 1. Okej. Sista alternativet, eller sista varianten är S lika med minus 2. Då har vi här 2 minus minus 2 i kvadrat. Är lika med, den här termen är 0 på grund av där. Den här termen är 0 på grund av den. Men den här termen är inte 0. Så det blir C gånger minus 2 gånger minus 2 plus 1. Här kommer jag skriva upp den här ett steg till innan jag förenklar helt den. För att man inte ska riskera att tappa några minustecken. Så 2 minus 2 i kvadrat är alltså minus 2. Här har vi då minus 2 gånger minus 2 plus 1, alltså minus 1. Så det är 2c. Och det betyder då att vi har c också. Det kommer minus 1. Okej, nu kan vi se då, det betyder att bara att hela Laplace-transform här var alltså lika med 1 genom s minus 1 genom s plus 1 minus 1 genom s plus 2. Så då är vi i ett tillstånd där vi skulle kunna transformera tillbaka här. Vi vet att det här ska vara Laplace-transformen av f i punkten s. Så vad kan f vara? Jo, f kan vara en linjär kombination av någonting vars transform är 1 genom s. Något vars transform är 1 genom s plus 1. Något vars transform är 1 genom s plus 2. Alla de tre är specialfall av den här regeln. Laplace av x. Om man vill vara punktfri kan man säga x komposition a gånger någon som minns vad den transformen är. Det är alltså lambda x e upp till A, x. Så transformen av alla de uttrycken är 1 genom s minus a. Så då ser vi att här har vi faktiskt ett uttryck på den formen, här har vi ett uttryck på den formen och här har vi ett uttryck på den formen. Så det här är alltså Laplace-transformen av, säga lambda x
Jag skriver det på en ny rad istället för plottret annars. Det där plottrat former av tre såna här av tre uttryck på den formen i alla fall. Låt oss ge plats åt det genom att sätta på den andra tavlan. Så det är alltså Laplace-transformen av f i s är lika med Laplace-transformen av, vi skriver det som sån här, ett sånt här uttryck, e uppe till 0 x, jag behöver inte ens dividera med någonting, e uppe till 0 x minus e uppe till minus 1 x minus e uppe till minus 2 x. Så jag läser på något sätt av koefficienten a från s minus a här. Här är det s minus 0, så det är uppe till 0. Där är det s minus minus 1, så det är uppe till minus 1. Nu skriver jag fel tecken, va? Det är från minus a här så blir det plus a där. Nej, okej, okay, det blir rätt. Jag hade minus tecken. Det borde bli rätt. Så nu vet vi att Laplace-transformen av s är Laplace-transformen av ett annat uttryck. Så det vore intressant att anta, eller rimligt att anta att f är lika med det uttrycket. Och då kan vi testa. Så vi har en hypotes här i alla fall. Vi tror att f av x är lika med, ja, e upp till 0, den är ju 1. Sen är det minus e upp till minus x minus e upp till minus 2x. Och då det sista steget som vi behöver göra är att testa, stämmer det här verkligen i vår ekvation från början? Så vi har ekvationen här nere. Vi behöver använda andra derivatan och första derivatan, så vi får beräkna dem. Vad är första derivatan av x? Någon som har något att föreslå? Eller av f? Något förslag? Ja? E minus x plus 2e minus x. Ja. Så koefficienten framför här, den inre derivatan, multiplicerar, så minus minus blir plus, minus minus 2 så blir det plus 2 då. Okej, okay, och motsvarande så har vi andra derivatan av x, då blir det minus igen, e upp till minus 6, minus 4 e upp till minus 2x. Ja, man snart i soptorna. Okej, då har vi uttrycken. Då kan vi forma det här uttrycket. F andra derivata plus 3 gånger f prim. Så f bis av x plus 3 f prim av x delat med 2 är lika med. Okej, vi kan samla de här exponentialtermerna här. Hur många e upp till minus x har vi? Ja, här har vi minus n. Och här har vi tre stycken. Så minus 1 plus 3. Vi har fortfarande delat med 2. Sen har vi en parentes gånger e upp till minus 2x. Hur många har vi där? Andra derivatan så har vi minus 4. Och sen har vi plus 3 gånger f prim som är 2. 3 gånger 2 är 6. Så
så plus 6. Okej, okay, vi kan förenkla uttrycket. Minus 1 plus 3 blir plus 2, delat med 2 blir 1. Så det är e upp till minus x. Minus 4 plus 6 är 2, delat med 2 är också 1. Plus e upp till minus 2x. Så det var alltså vänsterledet här borta. Så kan vi kolla, stämmer detta? Är det lika med 1 minus... 1 minus e upp till minus x minus e upp till minus 2x, vilket är då f insatt i den här högerledet. Och då ser vi 1 minus 1, det blir 0, vilket verkar lovande. Minus minus e upp till minus x, alltså e upp till minus x, och minus minus, där är alltså också plus e upp till minus 2x. Så att ja, det här kravet är uppfyllt. Jag kan säga att det är otroligt ofta som man gör den här och kommer fram till det slutändan att oj, det är inte så. Hoppsan. Och det är inte för att Laplace-transformsmetoderna inte fungerar, utan för att man någonstans glömmer ett minustecken. Man någonstans multiplicerar inte med 2, man någonstans ja, gör någonting fel. Så att det är, även om det är en i någon mening onödig kontroll, så är det påfallande ofta som man hittar sitt fel där. Så att den är på något sätt onödig men väldigt nyttig. Okej, vi har två saker till att kontrollera. Det här villkoret och det här villkoret. Så vad är f av 0? Vi har fått det här uttrycket. Sätter vi in 0 får vi e upp till minus 0. Ja, kan skriva upp det. E minus e upp till minus 0. Minus e upp till minus 2 gånger 0. 1 minus 1. 1 minus 1 minus 1. Lika med minus 1. Yes, vi lyckades. Så det är fortfarande ja även där då. Och sista kontrollen är f prim av 0. Så det är 1. Nej, vi ska säga ingen etta. Det här är uttrycket f prim. E upp till minus 0 plus 2 gånger E upp till minus 2 gånger 0. Alltså 1 plus 2 lika med 3. Ja, även en tredje gång. Den här likheten stämmer. Så, det var egentligen en komplett lösning av ett Laplace-problem, inklusive lite grann här ledningar i början. De har ofta en väldigt snarlik form, och det är en del algebra, ja. Varför kan man ha med sig den textbok? Ja, det är samma sak. Man kan ta med beta eller motsvarande. Okej, men nu tror jag att vi har kommit till lagom tillfälle och paus. Då kör vi. Okej, okay. Nu ska vi se om tavlan syns igen. Så, dags att fortsätta. Och nu är det den andra delen av uppgiften som faktiskt var den första delen av uppgiften på tentan. Nämligen att försöka lösa, eller approximera en lösning på potensserier. Så då är det, handlar det om att försöka uttrycka den här i en form som man kan skriva de här sekvenserna av koefficienter på polynomapproximationer och så successivt beräkna de första, vad stod det, 3 eller 4 koefficienterna. Och då har jag då är det lite en annan transform vi vill göra. Så först det som man som första instinkten ska vara i den sammanhanget är att försöka få uttrycket för den högsta derivatan i termer av resten. Så den kan jag skriva om till att börja med. Om jag multiplicerar båda delarna med 2 och flyttar över den termen, så kommer jag fram till att andra derivatan i x är lika med, är det någon fråga? 2 minus 2
f av x minus 3 f prim av x. Så den ekvationen är ekvivalent med den första. Men den är utskriven så att jag kan få reda på vad andra derivaten är om jag vet vad funktionen och första derivaten är. Så då har jag nästa steg är att transformera den här till listor av koefficienter istället. Så att vi antar att f' kan skrivas som, eller vi säger det att vi säger att f är lika med eval av, vad kallade jag den nu då? Fs. Där eval är den här polynom eller oändliga sekvens potensserie eval som beräknar det på koefficienterna. Så fs här har typen lista av reella tal, oändlig då, och f är då den här funktionen från reella till reella. Så jag antar att vi har transformerat ekvationen till den här formen, och då gäller samma, den transformationen, alltså den inversa eval här, är också linjär, så att vi får någonting i stil med fs prim prim är lika med, ja, då måste jag transformera varje steg här. Så frågan är, vad är, om vi ser 2 som ett polynom eller en potensserie, vad är potensserien då? Ja, till att börja med kan jag kalla den för och sen kan jag skriva upp den separat. Jag kan skriva här borta. 2 ska vara alltså vara eval av 2. Och då är frågan, vad är 2 lika med? Vad är den oändliga potensseriens koefficienter som representerar nolltegradspolynomet 2? Något smart förslag? 2, 0. Ja, 2, 0, 0. Ja, det är det. Eller en listan är bara en. Om man vill bara en lång så kan man säga att det är bara listan av, eller värde 2. Så här är det flera stycken på tentan när den var tenta som skrev att det var 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ja, typ, jag vet inte, man tänkte inte efter så noga. Så det, 2 är säkert en massa 2 år. Men det är 2 följt av 0 då. Så i alla fall, en oändlig sekvens TV här. Minus 2 gånger, och så den här FS som jag hittade på där borta. Och så minus 3 gånger FS prim. Så det jag har gjort här, jag har hittat på 3 variabler. Fs med 2 prim, fs utan prim och fs med 1 prim. Så från en ekvation så har jag fått en ekvation, men jag har fått från en ekvation i en variabel f, så har jag fått en ekvation i 3 variabler fs, och fs, fs prim och fs dubbel prim. Så då måste jag också tala om vad de här relationerna mellan dem är. Och då har vi det att fs prim är integralen av fs dubbelprim, så att jag kan säga integ, ja just det, integ starta i vilket värde då? Ja, fs prims startvärde är 3. Så vi integrerar från 3 fs dubbelprim. Och så har vi då fs i sin sista steget. Det är också en integral som startar i minus 1 av fs prim. Så notera att det är lite lurigt här. Jag har alltså använt primen som verkligen derivering här uppe. Men här är det bara en del av namnet. Så här är fs prim en annan namn på en variabel. Den ska ju motsvara derivatan. Men jag har hittat på 3 stycken variabler i liksom typ Haskell-implementationerna. Men eftersom jag definierar att ekvationerna de ska uppfylla det här, så kommer de... Det kommer att vara de facto representationen av derivatan av funktionen. Och där kommer vara representationen av andra derivatan av funktionen. Okej, jag har 3 ekvationer och 3 obekanta. Så det borde gå att lösa. Nu är det så att
lite ovanligt kanske. Alla de här tre obekanta är oändliga sekvenser av variabler egentligen. Fs har Fs0, Fs1, Fs2, Fs3 och så vidare som koefficienter och liknande i de här. Så i alla fall, när man har fått det på den här formen så kan man börja räkna. Så att man kan se det här som en ekvationssystem man vill lösa, men man kan också då direkt sätta igång. Vi ska se om det syns här. Att fylla i saker. Och varför? Jo, för att de här två integrfunktionerna är så pass enkla att vi kan genast veta någonting om resultatet. Och det vi vet är att integ spottar ut den här koefficienten först. Det är alltså integrationskonstanten som ligger först, och det är det som är nollte koefficient i polynomet. Så integ av c och någonting är c följt av. Så i det här fallet så är det en lista. Då börjar med minus 1 och sen fortsätter med några andra saker. Notera att det här kolonet är list kolon och inte har typ kolon. Ja, på tavlan så blandar jag dessa, men får försöka hålla isär dem. Så första värdet i fs är minus 1. Första värdet i fs prim är då 3. Och då är frågan, vad är första värdet i fs dubbelprim, alltså fs bis? Då har vi ekvationen här som ska uppfyllas. Det ska vara en oändlig sekvens av värden, men i varje punkt, det här är liksom punktvis minus och punktvis minus, så att den första punkten, det första värdet, ska uppfyllas. Precis som när man matchar polynom så brukar man säga, okej, två polynomer är lika om konstanttermen är lika, koefficienten för första ordningstermen är lika och så vidare. Så det vi gör här, vi kan räkna ut den första koefficienten, den nollte potensen av x, från den och från den. Så först tv, när jag börjar med en tvåa. Så vi kan göra en liten bubbla här uppe som är beräkningen. Så det börjar med tv som har värdet 2. Och sen är det minus 2 gånger fs. Och den har värdet minus 1. Minus 2 gånger minus 1. Och sen är det minus 3 gånger fs prim som är 3. Så minus 3 gånger 3. Det är alltså den beräkning vi behöver göra för att komma fram till vad den nollte ordningens termen i det här polynomet ska vara. Okej, okay. Det här är lika med 2 plus 2 minus 9, vilket är lika med minus 5. Så det finns samma som min förhandsberäkning. Yes, det stämmer bra. Så, vi har minus 5 där. Så nu har vi fått reda på i alla fall det första värdet i alla de här tre variablerna. Och nu kan vi börja nysta för att få reda på nästa steg. Och då behöver vi påminna oss om vad integ gör igen. Så integration av en funktion uttryckt som en potensserie, det blir då, alltså om vi kommer ihåg saker som att x upp till 3 blir x upp till 4 delat med 4 och så vidare. Vi behöver alltså ta nästa potens och dividera med en konstant, så att vi kan flytta upp. Vi skulle kunna skriva definitionen, men jag vill gärna hinna med en annan sak också. Så att det vi gör i alla fall är att vi tar fs prim som vi har första värdet på här, och vi ska flytta den hit och dividera med 1 för att potensen är 1 i den här positionen. Så vi får här 3 delat med 1. Jag gjorde en annan gång när jag gjorde det här så till små markeringar av färger. Det är alltså den trean som flyttar dit. Och det är samma uttrycksform för fs prim, så den koefficient kan vi få från den där minus femman. Ja, så är det tillbaka. Så det blir alltså minus, ja, jag skriver inte ens delat med ett där. Minus fem delat med ett är minus fem. Och det betyder att nu har vi möjlighet att beräkna den här koefficienten. Men vi kan redan nu faktiskt räkna ut nästa koefficient också. Om vi vet
att derivatan är minus 5, så kommer, alltså du vet, det här är då 3 minus 5x. Det betyder att polynomet här uppe kommer att vara 3x minus 5 halva x kvadrat, för att det ska bli 5x där. Så att om vi tar den här och flyttar oss till steg neråt, så får vi minus 5 halva som den koefficienten. Så genom att vi beräknade första där och första där, så har vi plötsligt räknat upp tre första i det som egentligen uppgiften frågar efter. Men efter uppgiften frågar efter fyra första koefficienterna, så måste vi gå ett steg till. Vi måste ta reda på vad nästa term här är, för att sen kunna flytta oss två steg neråt. Okej, då behöver vi en till sån här bubbla. Låt oss göra den här. Så här har vi en liten bubbla. Och den säger vi då, vi ska använda tv. Den är 2 förut av 0. 0 och vidare. Så det är alltså först 0. Sen minus 2 gånger. Ja, minus 2 gånger vad? Jo, fs, vilket är den här sekvensen, vilket är 3. Och sen är det minus 3 gånger fs prim, vilket är den här koefficienten, minus 5. Alltså 0 minus 6 plus 15, vilket blir 9. Så att den här rutan ska ha 9 som koefficient. Så nu har vi kommit fram till att andra derivatan av vår funktion approximeras som minus 5 plus 9x. Det betyder att första derivatan, 9x, måste bli 9 halva x kvadrat. Så den här tar vi oss till 9 halva. Och på samma steg sätt, så om vi försöker integrera ännu ett steg, så kommer vi behöva dividera med 3. För vi måste veta vilken x upp till 3 term vi har här. Så 9 halva delat med 3, det är alltså 3 halva. Så notera att vi liksom utnyttjar att de är definierade termer av varandra här. Vi kan beräkna de här två direkt från initialvärdena, och den här från ekvationen för, ja, från differekvationen egentligen. Och sen tar vi ett steg och så beräknar vi den där från dessa två. Så tar vi ett steg och så vidare. Vi kan alltså för hand sitta här och tugga fram så många koefficienter vi vill. Men eftersom uppgiften bara fråga efter 4, så vill vi inte gå längre än så. Men bara för att påminna oss då, det här betyder alltså, det är på EAL-funktionen, att vi hävdar att funktionen f av x som löser ekvationen, den är lika med minus 1 plus 3x minus 5 halva x kvadrat plus 3 halva x3 plus och så vidare. Så det, som ni ser, det här är en helt annan form på uttrycket än vad vi hade förut med e upp till minus x och minus 2x och sådana saker. Och det är inte ett exakt uttryck, för det här vi har ju bara slutat nu, har klippt av efter tre termer. Men om vi skulle fråga, om vi skulle skriva in den här definitionen i Haskell och fråga efter funktionsvärdet, så skulle det ju bara tugga på och räkna koefficienter hur långt man vill. Så vi kan ju fråga efter den 72-termsapproximationen till den, och den kan jag nog vara rätt säker på att den är noggrann. Det är väldigt massa decimaler. Så det är liksom ett numeriskt sätt kombinerat med, ja, analytet att räkna fram koefficienterna för att sen kunna beräkna uttrycket. Så det vi hade på förra ekvationen, så jag kommer inte testa allting nu, det var att vi hade den här formen. Och det som kan vara en nyttig övning ifall man råkar ha tid över på tentan, kan vara att se om vi approximerar det här till en tredje grads polynom. Vad får vi då? Vad är polynomrepresentationen för e upp till minus x? Vad är polynomrepresentationen för e upp till minus 2x? De är ju då, man kan antingen härleda dem på det sättet eller slå upp dem med beta eller minnas dem. Koefficienterna för e upp till x är ganska vanliga
saker. Så att om man räknar ut de första koefficienterna där, adderar ihop dem, så ska man ju få samma resultat. Som här. Det är bara att, som sagt, det var ganska många som råkade missta sig på den här, att man automatiskt tänkte att ettan här skulle bli någon slags konstant vid ettor, ett, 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 ett. Och det är ju inte det som är koefficienterna för potensserien som har värdet ett konstant, utan det blir 1 0 0 0 0. I alla fall, testar man det så hoppas att det stämmer överens. Jag tror att vi behöver gå nu till en bevisuppgift också, så att vi ser någonting annat än Laplace idag. Är det några frågor, eller tror ni jag gjorde något fel här? För när man står nära tavlan och skriver, så är det ofta så att det blir något fel någonstans. Så man kan säga att det här, jag har inget namn på den här transformationen, men det är på något sätt en potensserietransformation eller något sånt. Ja. Skulle du kunna gå igenom lite exakt hur du får ut den första delens 5 och 9? Ja, den. Ja. Det är den här ekvationen. Så okej, vad är det som står här? Och det står att nollte koefficienten i den här ska vara lika med den. Alltså egentligen kan vi säga att om vi tittar på det som listor, så är det 2 gånger här, alltså skalade med 2, det är map 2 gånger. Så alla koefficienter i den här listan ska multipliceras med 2, alla koefficienter i den här listan ska multipliceras med 3. Och subtraktionen kan vi säga är zigzag minus. Så att vi får en ekvation mellan en oändlig lista här och en oändlig lista här. Och från den, de där oändliga listorna, om de ska vara lika, så måste alla koefficienter vara lika. Så det jag gjorde var att i det första fallet, för att beräkna nollte koefficienten, så kollar jag vad är den nollte koefficienten av 2. Det var en 2. Och i det andra fallet, vad är den första koefficienten i 2, vilket var en 0. Annars så var det minus 2 gånger första nollte koefficienten i fs och nollte koefficienten i fs prim. Så att jag fick alltså 2 gånger minus 1, eller minus 2 gånger minus 1 och minus 3 gånger 3. Så att om man vill se vart värdena tar vägen, jag har ritat blåa pilar åt det hållet, och vi har också de här röda pilarna. Trean går dit och minus ettan gick dit. Och ja, om man är den tvåan kom där. Och sen är det samma uttryck här, fast då är nollan, den nollan, och sen är det den här trean och den minus femman som bidrar på precis samma sätt. Så om man tänker på listor så har man samma index för räknet. Ja. Så det nollte värdet här, så är det, använder jag det nollte värdet i TV, FS och FS prim och så vidare. Så att det är det att addition är, kan göras som två tabeller ovanför varandra, som vektoraddition. Man kan se de här oändliga listorna som jättelånga vektorer, så bara plussa ihop dem. Och som sagt, 3 gånger och 2 gånger och sånt, det är då skalning av vektorerna, multiplicerar dem med 2 repeterade 3. Det betyder att varje komponent i den oändligt dimensionella vektorn multipliceras med samma tal. Ja, men det är viktigt att veta operationen. I början kanske går lite för snabbt fram här, men det är alltså sätt att för hand räkna ut det som sen förstås här skulle räkna ut direkt. Och man kan ju förstås skriva om ekvationen på många sätt, men det som är produktivt här, som gör att man får ett uttryck som räknar ut koefficienterna en i taget, det är att uttrycka alla derivator som alla funktioner som integralen av sin derivata, utom den högsta ordningen som man uttrycker med hjälp av sin differentialekvation. Och det betyder att, som vi såg, det här beräknar man en koefficient av samma koefficient i de andra, men här så beräknar man koefficienten av de tidigare koefficienterna. Så allting förskjuts ett steg, och det är därför som det går att snurra sig fram och som en liten spiral beräkna sig fram 1, 1, 5, man går runt så här hela vägen. Man behöver göra några sådana exempel så att man har det i, man kanske inte ryggmärgen, men man i alla fall har rutinen uppe för hur de fungerar. Jag tror att alla de 8 tidigare tentorna har en sån här uppgift, så att det finns lösningar på 8 sådana. Några fler frågor?
se om jag kan ta en. Nu tänkte jag ta något helt annat. En bit i alla fall av en bevisuppgift. Jag tror nästan. Ja. Det är viktigt att det är två sätt svar, eller är det bara om man gör till rätt? Alltså, man ska veta metoden. Om det är någon siffra, någon minustecken som blir fel, så får man ju inte noll. Utan då, det, man kan väl säga att det finns några separata delar. Alltså det finns ju dels A-del på uppgifterna och B-del på uppgifter som är separata och insatta. Och dels i den här också, att kunna uttrycka de här ekvationerna utan att lösa dem är en del. Att kunna identifiera koefficienterna här och kunna föra in de första. Och sen att kunna mata sig framåt, kanske tre olika delar av det hela, så att man får poäng för de olika delarna. Så om man gör ett teckenfel någonstans här och sen så följer det överallt, så får man inte massor av fel av just det första teckenfel. Andra frågor? Så nu tänkte jag då titta på en tentauppgift som jag skickade också en länk i den här. Jag kan se vad den hette. Det är alltså 2017 augusti. Jag har den själv på min egen skärm så jag kan se den. Så kan vi i alla fall öva oss på lite grann bevisformuleringar och syntax för bevis. Så här handlar det om kontinuitet. Så att vi har några predikat definierade i uppgiften. Så här står det först att C av F är lika med. Jag borde ha skrivit ut den här, men jag hittade inte den innan. För alla C. Katt kan inte heta. Ja, continuous at. Mm-hmm. Så jag har alltså ett antal definitioner av logiska predikat här, som nu får man liksom tänka tillbaka till typ vecka 2 eller något liknande. För alla epsilon istället för delta. Q FC epsilon. Slutligen. Många symboler, men orsaken att det är uppdelat i tre nivåer egentligen för att förenkla uppgiften. För det blir lite tungrot ifall man har allting på en gång. Notera att vi är, det här slutliga uttrycket är innanför 1, 2, 3, 4 kvantorer. Så att det är ganska lätt att liksom blanda bort sig var man är någonstans. Så F är alltså... C är en egenskap hos en funktion f som uppenbarligen går från x till r. Det x är normalt sett en delmängd av r, men det är inte så jättenoga för uppgiften. Och man ska visa att någonting har den här egenskapen nere. Att om det här lilla x är nära c, så det här uttrycket är väldigt typiskt sätt att uttrycka
en omgivning. Så att om x minus c's absolut värde, om jag subtraherar c från x och så kommer man till ett litet tal, då kommer det också f av x att vara nära f av c. Så det är alltså kontinuitet, den gör inga plötsliga hopp, funktionen. Och den intuitionen, kontinuitet, är ju ganska väl dold i en massa, ja, stor hög med symboler. Men frågan är då hur man kan arbeta med den här. Så att nu står det att man kan knuffa omkull lite kvantorer så man får en variant av uttrycket C'. Ska vi se om vi får det rätt. Ja. Existerar en get-delta. Så det här är då, handlar om att på något sätt konkretisera vad vi egentligen har för någonting. Jag kan, innan jag fyller på, jag kan säga att det finns en tanke bakom. När det står för alla epsilon existerar delta. Den här kombinationen för alla existerar, det är lite grann att bevisa det, är ju som att säga att om du ger mig ett epsilon så ska jag producera ett delta. Jag måste alltså ha en funktion som på något sätt uppfinner ett delta givet ett epsilon. För oberoende vilket epsilon det är så måste det komma ut ett delta. Så någonstans gömmer det sig i ett bevis av en sån här sats en funktion som skapar ett delta från ett epsilon. Och det är den funktionen som jag kallar för get-delta här. Så funktionen som ska uppfinna ett delta när den väl får ett epsilon. Och den typen är då x plus c. Och sen är det efteråt får epsilon större än 0 och slutligen samma grej q fc. Så nu har jag liksom samma uttryck, jag använder samma q längst in här, men i det här fallet så har jag använt den här get-delta som är på något sätt ett sätt att, som sagt, konkretisera det som egentligen är kärnan av beviset här. Kärnan av beviset är ett sätt att producera ett delta från ett visst punkt och ett visst epsilon. Just. Så att den här funktionen, den här, det som har hänt egentligen när vi jämför uttrycken, här har vi för alla c, för alla epsilon existerar ett delta. Existerar delta har vi flyttat ut två steg så att det existerar en get-delta istället. Existensen är längst ut. Och sen har vi, nu har försvunnit ett c någonstans, jag glömde en kvantor. Just det. Jag får alla c också här inne. Så det är inget stort som har hänt med uttrycket egentligen, även om det är svårt att se det för alla c och x. Utan det enda jag har gjort är att c och x-kvantorerna har flyttats inåt ett steg och delta har flyttats utåt ett steg. Och det som hände när jag flyttade den utåt var att jag var tvungen att göra om den till en funktion. Så istället för bara att det ska existera ett delta i kontexten av c och epsilon, så säger jag att redan från början det måste existera en funktion som kommer att plocka fram mitt delta när jag väl har valt mitt C och mitt epsilon. Okej, så det är liksom egentligen det som faktiskt står i tentauppgiften. Och då står det att man ska definiera F is uniformly continuous med hjälp av Q. Så definitionen här från början var continuous. Alltså att funktionen är kontinuerlig. Och så uniformly continuous är på något sätt en variant av det här med kontinuerlig. Och då får vi försöka se vad mattetexten kan översättas till.
Nu är det så, jag vet inte om ni har en dator någonstans i närheten som jag ser vad mattetexten säger, för jag vet inte om jag vill citera hela, men den är alltså, jag kan skriva den som ett informellt uttryck. I alla fall uppgiften är att säga uniformly continuous. Jag kan skriva den direkt som ett formellt uttryck, men steg för steg. Så uniformly continuous, så handlar det om att den ska vara kontinuerlig, men den ska vara kontinuerlig så att jag kan välja det här steget utan att veta vilket C jag har valt. Det är inte så att jag lokalt kan ta väldigt, väldigt små delta, medan jag måste på något sätt välja redan från början. Så det står formellt sett att för varje epsilon så existerar det ett delta, så att för varje x och y om x minus y är mindre än delta, så är fx minus fy mindre än epsilon. Det ska inte vara rund utan rak. Så vi ser att det är ett uttryck som liknar det andra väldigt mycket. Vi har även här, för alla epsilon existerar delta, som jag hade här. För alla epsilon existerar delta. Men vi har två värden x och y här inne. Och vi har, medan vi där hade bara en konstant som var kvantifierad över hela mängden. Men den viktiga skillnaden här är att vi måste välja ett delta innan vi vet x och y. Vi måste alltså på något sätt bestämma hur liten omgivning de här får skilja sig åt innan vi har bestämt var. Så vi har ett stort intervall som x och y kan vara i, kanske hela reala linjen till exempel. Och den här relationen mellan epsilon och delta måste vara samma hela vägen. Men uppgiften strikt sett, det jag säger, är att vi ska kunna uttrycka det här med hjälp av, så egentligen, det här, nu har vi redan uttryckt den formellt. Vi har liksom redan sagt för alla epsilon existerar delta och så vidare. Men frågan är, kan vi använda den här funktionen q? Det här predikatet q. Så kan vi försöka mönstermatcha och se, är det någonting som vi kan återanvända från q när vi har definierat den här UC? Jag bara tar nästa tal. Så, har ni något förslag? Hur kan vi få, hur kan vi använda Q i definitionen av den här uniform continuous? Vi kan känna igen i alla fall är ju att implikationen är på samma ställe, delta är på samma ställe, epsilon är på samma ställe, absolutbeloppen ser ut att vara på samma ställe och x och f verkar vara på samma ställe. Så det enda som egentligen skiljer sig längst in är f av y jämfört med c, jämfört med f av c där, alltså y och c. Och lite grann de här kvantorerna, för alla x och y är det bara för alla x. Så en sak vi kan göra direkt är att säga att UC är fortfarande lika med för alla epsilon existerar delta, så att för alla y, och då har vi kvar kvanton över x, vilket verkar lovande. Om vi tittar efter så verkar det som att det är q av någonting som är kvar om vi kvanterar över y. Så
Så Q ska ta som argument något F, något C, något epsilon, något delta. Och F och epsilon delta har vi precis samma i de två uttrycken. Så i alla fall F epsilon delta är samma sak. Då är det bara frågan, vad är det sista koefficienten, eller sista komponenten i det här loppet? Ja. Alltså, det beror på vilken typ i det, kan man bara plocka in i det? Ja, alltså, det stod inte, jag skrev inte ut det här, men både x och y skulle vara av typen stora x här. Precis den typen som c också hade, så jag bara var lite snabb när jag skrev ner det från tentafrågan. Så att ja, den har samma typ. Så att egentligen uniformly continuous är för alla epsilon existerar ett delta, så att för alla y är samma q längst in. Så då kan man se vad som egentligen är skillnaden mellan den översta c av f och uc av f. Att det är den här ordningen på kvantorerna som spelar roll. Egentligen bara den biten. Så strikt sett så det här är det som frågas efter i A. Bara att skriva ut definitionen. Och sen ska man som B-uppgift försöka se, kan vi göra samma transformation som gjordes här mellan C och C' för UC. Det vill säga, kan vi flytta ut existenskvantorn ett steg så vi får någon slags get-aktig funktion. Och det inte särskilt fokuserat egentligen. Vi kan göra det direkt här så vi kan skriva upp. Då behöver vi inte upprepa uc av f. Uc prim av f. Då vill jag flytta ut existenskvanton här. Så du ser att det existerar en. För att inte upprepa samma namn så kallar jag den bara för g delta. Så get delta. Då är frågan vilken typ har den. Alltså den ska beräkna ett delta från ett epsilon. Så den är från R plus till R plus. Existerar ett sån funktion så att för alla epsilon och för alla y också. Och så samma sak igen. Y epsilon. Så det är egentligen en väldigt liten transformation att försöka flytta ut en existenskvantor. Och det enda som händer är att den här i, när den är innanför for all, så kan värdet på delta bero på epsilon. Men att den beror på epsilon, det kan egentligen bara sägas på samma sätt som att vi i förväg bestämmer oss för en funktion. Så om när vi väl vet vad epsilon är, så kan vi, nej, sorry. Jag lite för snabb här. Vi måste get delta av vårat epsilon. Alltså precis på samma sätt som vi här använder get delta på c och epsilon för att beräkna delta i det här fallet, så använder vi vår funktion gd för att beräkna epsilon i det här fallet. Ja, lite tid kvar. Så det här är fortfarande ganska abstrakt, ja? Precis, bara för att Ja, skillnaden är att i det här fallet så hade vi en existens innanför två allkvantorer. Så när vi flyttade ut på ett steg så blev det ett argument, och flyttade ut ett till steg så blev det två argument. Men det är en viktig skillnad, vilket är egentligen skillnaden mellan kontinuerlig och uniformt, vad heter det, likformigt kontinuerlig. Och det är att man inte, i ena fallet så har man inte, vet man inte vilket konstant man måste göra det för. Så att i det här fallet så har GD bara epsilon i sin hand när den ska beräkna vilket delta man ska ta. Och man vet inte sen vilket C som kommer att väljas ut, eller vilket Y i det här fallet. Medan i det här andra fallet så kan man beroende på först i värdet sen välja vilket epsilon man ska. Och det gör att det här är hårdare krav. Den likformigt kontinuerliga är ett hårdare krav
än det bara kontinuerligt. Men att ett hårdare krav, det är det som kommer uppgift C här. Då ska man visa. Så visa att UC, antar att det är ett prim på den där. Jag ser skärmen när den är vinklad här, så kan jag bara se UC prim. UC prim av F medför C prim av F. Så att om någonting är likformigt, en funktion är likformigt kontinuerlig, så är den också kontinuerlig. Så vad innebär det att den är likformig kontinuerlig? Ja, med den här formuleringen UC' här uppe då, så betyder det att jag har en funktion som talar om hur nära den här get delta, det är egentligen någon slags derivata diskussion här. Den talar om hur mycket funktionen rör sig i närheten när man varierar epsilon. Och i den likformigt kontinuerliga varianten så är det liksom en begränsning av derivatan på hela intervallet, att derivatan får inte vara för stor, medan i det andra fallet så är det bara lokal begränsning av derivatan. Men i alla fall, om man försöker uttrycka vad det här innebär, så ett bevis för den här, så frågan är då, för att alldeles sett, vill vi visa en implikation, så kan vi anta vänsterledet och försöka visa högerledet. Så antag att vi har ett bevis B av den här typen. Ett bevis av att någonting är likformigt kontinuerligt. Och så vill vi visa den andra. Så det är frågan först då, vad är ett bevis? Så ett sätt att tolka ett bevis av en existens är att vi verkligen har ett par av den här funktionen och ett bevis av resten. Så att B här är faktiskt egentligen en funktion, GD, och ett bevis för resten. Ett bevis för en allkvantor är också en funktion som tar ett epsilon, och sen det här är också en funktion som tar ett y. Så att det här är en funktion som vi kan kalla den för fo, som har typ r plus till x till, ja, resten då, ett bevis för q. Så vi har på något sätt i vår hand både en funktion som översätter epsilon till delta och en funktion som bevisar att givet ett visst epsilon och ett visst x. Okej, och då om vi på samma sätt undrar vad är ett bevis för C-prim? Så vi säger P ska vara ett bevis för C-prim av F. Då är det ju här borta. C-prim säger att vi har en existens av någonting. Så det är egentligen också ett par. Ett par av den här funktionen get delta. Och en funktion, jag kallar den för bar här, då var det fantasifulla namn. Från r plus till bevis av q. Ja, nu är det lite sent, så detaljerna kanske behöver slå upp efteråt. Men om man, grundidén här är att den här funktionen ska ge oss ett delta för varje epsilon givet ett visst c. Men vi har redan en funktion som ger oss ett delta givet ett epsilon oberoende av c. Så att något för snabbt kanske, så är den här get delta av c och epsilon lika med gd av epsilon.
Alltså vi har ett sätt att generellt för alla möjliga C beräkna vilket delta vi ska ha. Så då kan vi ju bara slänga bort vårt C och använda den funktionen. Den korta förklaringen, eftersom jag har minus 2 minuter på mig tills jag slutar på lektionen. Ja, i alla fall, lösningen på den här, liksom lösningen på de andra gamla, 8 gamla tentorna, finns på GitHub. Så att ni kan kolla upp och ni kan fråga ja, på övningspass eller på mig. Och i övrigt, lycka till med tentan. Tisdag eftermiddag, hörsvarsvägen.